Som hoppar. Kan du upprepa dig? Vad säger du? Som hoppar. En lupa som hoppar? Ja, jag kan hoppa till månen. Ja. Det är inte han med. Nej, ta bort den lullen. Ja, det är lugnt. Vem är din pappa? Roger. Olavi. Nu ska vi se, nu ska vi gå över till... Ja, du kan göra färdigt, det är lugnt. Ska inte stressa. Ska vi över till Roger och Maria och dricka kaffe. Ja. Som man inte trillar. Herregud, här är det inte lätt att komma ner. Är det här man går ner? Ja. Hallå grabbe! Vad heter en sån grabba? Det vet du väl? Ja, men alla andra vet inte det. De som ska titta på det.